presenterat ett paket nu på 110 miljoner kronor de kommande 4 åren för att rikta in stöd till små och medelstora, framförallt industriföretag, att jobba med mer robotisering och automatisering i sina processer. Sverige, det kom ny statistik bara för några dagar sedan. Sverige befäster sin position i världsklass. Vi är nummer 5 när det gäller robotar per 10 000 anställda. Men det vi ser, och vi ökar, vi ökar med 10% ungefär i Sverige. Men om vi tittar på några av våra konkurrentländer så ökar de ännu snabbare. Vi kan använda Danmark som exempel, som ökar mer snabbt än vad Sverige gör. Så att vi hoppas att en sån här satsning för att nå små och medelstora företag, med framförallt kunskap om hur man kan räkna och ställa om sin produktion, kommer att inte bara skapa fler jobb och kanske till och med flytta hem en del produktion till Sverige, men det räddar ju också jobb som annars riskerar att gå förlorade när vi inte håller konkurrenskraften. Och jag tror att det är ganska många små och medelstora företag som tror att man måste ha väldigt stora företag, man måste ha väldigt långa produktionslinjer för att på något sätt gynnas av en robotisering och en automatisering. Men så är det faktiskt inte fallet. Det finns många mer flexibla lösningar idag som många små och medelstora företag inte riktigt vet om. Så förhoppningsvis kan det här robotlyftet innebära ett lyft naturligtvis för Sveriges robotstad Västerås, men också för Sverige som helhet, som industrination. Mycket bra. Kan du skriva under på allihopa? Det är bra. Mikael, vill du fråga lite? Jag tänker på Mats här från Fel i Horndal. Han har ju ett företag som har investerat i robotar. Och ni säkert funderar på att investera i fler. Ni är runt 25 anställda, omsätter 50 miljoner. 30 till och med. Växer bra. Ja. Och vad ser ni för möjligheter i en sån här satsning? Ja, men jag tror att man är inne på helt rätt spår. För att vi började då, för första robotiseringen så var man ju, ja, man visste inte vad man skulle göra. Man är ganska osäker, det är ganska mycket pengar och sådär. Och då på den tiden så vet jag att vi är att vi vet oss med det. Mycket i den utmaning vi stod inför och tittade på. Grunden var egentligen, ska vi flytta ut produktionen, tillverkare? För det var en enorm prispress då i slutet på, om man säger 2007, 2008, 2009. Och jättemånga flyttade ut produktionen. Men vi bestämde oss på något sätt att nej, men vi vill ändå försöka testa och köra det hemma här. Och det är inte jättestora serier, det är ganska smått. Vi vinner inte så mycket på att flytta ut heller. Och då, men kan vi automatisera på något sätt? Och då hade vi hjälp utifrån. Och liksom hade den här, man ska ändå dra det liksom, det finns ändå några motsvarande personalen. Några som är osäkra kanske, man ska liksom ha kanske styrelsen och få med sig hela. Men har man hjälp, så man känner stödet, så vågar man, är det lättare att ta steg. Det är samma i den här automationsutmaningen vi har köpt med nu igen. Det är den som har liksom inspirerat. Vad säger du då, Johan? Du är ju vd för ett företag som utvecklar och säljer sådana här lösningar för små och medelstora företag. Vad tycker du om en sån här satsning? Men vi tycker det är jättekul att vi, Mikael och Janne, är ute och lyssnar på industrin, lyssnar på de små företagen och oss entreprenörer också. Och det här är ju viktigt, och det är som du sa, Mikael, att många företag vill ju automatisera. Men när vi gjorde vår marknadsstudie och tog fram vår produkt, så var det många hinder, att det är ojämn beläggning, små serier och manuella processer. Så därför har vi gått med en fast robot. Vi har tagit fram då en lösning som gör att vi kan automatisera tillverkningen. Vi kan enkelt flytta runt den, ha säkerhetslösning utan staket. Och till och med regeringen kan dra ner roboten för 10 minuter. Till och med. Det är sådana steg vi behöver ta. Som hjälper oss, det är som ni säger här, den här informationen behöver komma ut. Och vi har också initiativtagare till ett projekt som heter Producera i Sverige, som Sverige leder. Det var med företag i trä, livsmedel, bygg och metallbranschen. Och det är precis som ni beskriver, det är deras utmaningar. De behöver en vägledning, få information att det går, men också en vägledning, hur gör man? Och där har vi också tagit fram en produktionsekonomisk modell och en automationsvägledning för att hjälpa dem att ta rätt beslut. Jag tror också en sak som är väldigt viktig, det är det att få ut konkreta piloter i verkligheten. Ute i industrin, jag skulle vilja se piloter i verkliga företag i varje bransch. Trä, livsmedel, bygg, plast och metall.
och i varje region. Så att man kan åka till Kajsas plåt till exempel. Men Kajsa har ju faktiskt lyckats. Då vågar jag också. Och inte att det ska vara bara tillrättalagda testanläggningar, utan verkliga produktionsproblem som man har faktiskt lyckats lösa. Jag tror att det skulle vara fantastiskt. Jag tror att det här robotlyftet är en jätteviktig del där. Jag är jätteglad. Tack. Ja. Vi tänkte så här, om det är okej för dig Mikael. Johan pratade om regeringen programmerar robotar på 10 minuter och vi har Ivan Lundberg här som är en av våra specialister på AVD Yumi, och vi tänkte låta Ivan visa dig hur du får igång en Yumi ännu snabbare, kanske. Och så kan vi använda den som förklara. Nej, det gjorde det lite enklare. För media sa att de ville inte hålla på med några längre övningar. Så vi tog hänsyn till SVT här. Ja, väldigt mycket. Ja. Och vi ska, nu ska vi inte göra det här företaget, men lite mer. Men vi visar om pulsen. Hur vi har lagt in en annan punkt som du vill ha. Kan den dirigera också eller? Ja. Eller hur? Den kan mycket. Den kan mycket. Ja. Tack Ivan. Ja. Jättebra. Då ska vi göra så här, innan, eller nu är det dags för er i media, om ni vill intervjua näringsministern, någon av företagen, om du tycker det är okej, okay, så är det bra. Jag skulle bara vilja berätta också, sen efter de intervjuerna, då tänkte vi visa näringsministern
ett riktigt case som vi håller på att utveckla åt Husqvarna där inne, där vi monterar motorsågar med hjälp av Yumi. Och det är ju mycket sånt som